Uppgift 3 bryt ut det största möjliga faktor, stora. Vi har i A 2x upphöjt till 2, där är 6x. Den som vi skulle göra. Se till att bryta ut dem. Till exempel 6x kan man bryta ut till 2x multiplicerat med 3. Det är också 6x. Och 2x upphöjt till 2 kan man dela, bryta ut, eller faktorisera heter det. Det är bättre att använda faktorisera. 2x multiplicerat med x. Så ser du att du har gemensam faktor. Det vill säga, då sätter vi in den i utanför parentesen. Gemensam faktor går utanför parentesen. Den som är kvar ute är inne i parentesen. X, det första. Och adderar med 3, andra termen. Varför det? Om ni multiplicerar in dem, 2x multiplicerar med x, så får man 2x upphöjt till 2. Och den andra får man 2x multiplicerar med 3, får man 6x. Då blir det rätt. Det tar vi B. Har vi 9x upphöjt till 2 med, subtraherar med, med 3x. Okej. Så har vi 9x upphöjt till 2, subtraherar med 3x. Då tar vi 9, kan man använda 3x multiplicerar med 3x. Det är en faktor. Negativ 3 kan man använda negativ 1 multiplicerar med 3x. Då har vi 3x som är gemensam faktor. Där. Det går bra att bara 3, men det frågan är att det största möjliga. Så x också måste vara med. Det beror på vilken fråga är det. Nu är vi redo. Gemensam faktor utanför parentesen. Den som är kvar stannar inuti parentesen. 3x subtraherar med